Vad fort det gick, såg ni? De är på väg. Ni. Kyrkan är körd, alltså. Ja, absolut. Det är lustigt, va? Jag tog kort på den tidigare ikväll för jag ville visa här. Ja, filma det. Jag får trycka på skärmen så blir fokus. Du, de har att göra. Hela tornet är rökfyllt så det kan ju bli en puff när som helst. Det här klarar de aldrig själva, vet du. Men hur? Hela taket är ju tänt, vet du. Det brinner ju under liksom. Nyt ei tule yömessu. Joo, ei tule yömessua. Nyt on nyt tuolta mulla braussa viittää. Noin. Se on kohta yleensä puolella. Ja visst. Jag hoppas att det var tomt på folk bara. Nu slår det upp ordentligt. Jäklar nu då. Nu är det där. Man kan ju inte vara nära branden. Nej. Nej. Se palaa äkkiä. Joo. Se palaa niin nopeaa kuin se saapuu. Ne nopeaa, niin. Joo. Jag brinner hela taket nu, vet du. Jag ser. Skitdåligt, så kyrkan brinner. Oj. Oj,
Nej. Sena tornet har eld. Måste ju vara där som helst. Vet du. Som kommer någonstans. På helig! Evig korve. Evig korve. Varma! Vi har helvet i falla. Av kaujana miekinä. Koko edun puolta lähtuu meidän puolta. Aivan ylis. Aivan ylis. Ja, 300 år. Poff. Ja, men du vet, det här är liksom, de måste ju med alla från alla kommuner. Jag bara måste. Bort med er för helvete. Nu jävlar vad skjuter ut lågor. Siinä oli nyt pääsiäiskokko. Joo. Ne kelmata tulee valo, sä kun tulet jo. Miten se voi noin äkkiä syttyä? Nyt se torniin menee. Thank you.
Ja. Va? Ja, trädet, ja. Träna.
Fast var ingen var inne, vet du. Oh, ja, ja. Ja, det här redan flyger upp plåten, fladdrar ju till och med. Det liksom böjer sig utav värme. Jag hör ju farfar. Det är liksom vad som händer. Jag hör ju, han bara, det här är fruktansvärt. Liksom, ja. Till och med jag känner, jag har ju suttit där inne. Jag vill ju ta med dig. Jag tror det inte idag. Ja. Hei hei. Raivo poika. Niin. Joo. Aika mies poika. Joo. Ja morsia. Vaivo. Joo. Joo. No joo, pääpä lähe kun ne ole. No, mä ser ju hela taket där nu, vart det är sönderbränt, det har ju redan dragit upp. Hur ska man ens kunna komma nära? Alltså det här handlar ju bara om att rädda det som är runt om. Ja. Nej, det bara inte rasar över gravar och sånt. Här kommer rasa inåt. Så är taket glödigt. Ja, just. Här går de här nere bland männen. Ja. Men klart de gör väl. Ja, de kan ju bara rädda det som är runt om. Ja. Så är det. Visst. Hur i helvete? Sa hon att brandlarmen hade gått? Eller ja, automatiska det? Brandlarmet hade gått. Ja. Nu flög förutan ut uppe på toppen. Ja. Kommer ut ur året. Nu är ju bara frågan. Hur gick de ut inför för nu? Jag vet inte. Gick väl ner på en våning. Ja. Kolla farstun. Nu måste det där börja brinna. Ja. Den är ju helt... Måste vara anlagt. Vet du för jäkla vilken fart det tog. Ja, eller så har du hållit på att brunna där inne. Men när vi såg genom fönstret, ja, men vi såg taket rasa in, ser du? Ja. Fy fan. Det är så surrealistiskt, det händer ju inte på riktigt. Nu rasar taket. Ja. Nu är det, åh herregud. Det har varit biltrafik här också. Nu rasar resten, oj, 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 oj. Men bort därifrån, folk fattar dem inte, eller? Ta och hämta telefon. Försöka filma vidare.
tornet måste ju dra när som helst. Det brinner ner på andra sidan. Det är fan, måste ju få bort folk från parken. För att rasar tornet, vet du. Ja, just. Måste ha varit någon gasflaska eller någonting där inne, för det small så ni helt. Ja, fast är det inte rökgaserna? Det kan ha varit. Ja, det är snart fint. Jäklar vad fort det går. Nu rasar taket här. Nu kolla på fan. Ser plåten är helt rödglödgat. Alla tidsfrågor innan tornet rasar, vet du. Nu kommer det ut eld ur fönstret upp också. Kommer det från grannkommunerna. Bra. Så ikväll. Ja, jag klarar mig. Ser du, taket var glödig. Fy vad otäckt. Nu! Ja, där är det. Jag tror jag har varit inne i den här kyrkan fler gånger än i Överum kyrka. Jo, Facebookissa kuvia kuulemaan. Niin. Katot, putosi. Joo, torni myös. No tuon musta joku tähän ikroon. Mitenköhän ne kello? Nyt kellot putosi. Kohta. Kyllä se putosi, jos me näytti itse asiassa putosi. Ja sinne menee vettä kyllä hirviästi, vaan se auta yhtään. Ei auta yhtään, niin. Voi että se on kirkaskin tuo tulokki.
kellotapulikkoina suora. Kyllä me saamme ihmetellä nyt vaan tässä. Me kohdataan aika syödä. Mä en nyt syö. Syö on valmis. Hä? Nyt me syö ja valmis. Me ollaan valmis. Nu börjar de få sprutet upp till tornet. Ja, de kanske försöker rädda tornet i alla fall här. De har kanske kört. Ja, det har ju brunnit så länge på andra sidan. Det var en tidsfråga innan drar de kull här i talet. Men därför tycker jag att de står lite för nära brannarna. De har ju rasat åt andra hållet. Tror du? Ja. Vet jag. Brunnit så länge på andra sidan innan det tändes på den här sidan. Det är väl ingen garanti, men jag tror det. Ja, det är så klart det brinner fasaden på andra sidan, gör det ju här. Jag var inte alltså, nej. Och jag som tog kort på kyrkan för att visa Lisa hur nära han bor kyrkan, var han bor nästan. Fan, det blir ju... Konstigt att rutan på den här sidan, tornet där uppe har hållit. Oj, jävlar, kolla. Tänk om det var någon där inne. Jag tar en förberedare för nattmässan, att man hoppas om han är ut.
Och Isan skulle gå och titta och försöka. Mm. Nu gick rutan på tornet under. Kan vi inte upp och spruta eller spruta mot det? Ja, de sprutar ju på fönstret, stora fönstret under där. Mm. Jag vet inte om de stod där så snart. Jag tror bara de har ställt sprutan och gått därifrån. Ja, det var det jag tänkte. Fan, inte vara där om det rasar. Mm. Flyga delar från tornet så nu viker det väl sig när som helst. Ja, nu går de därifrån bland annat, springer de därifrån. Ja. Där kom delar av plåten. Din pappa är där ute, tror jag. Det står nog säkert där och tittar någonstans. Jag ska sluta fotografera grejer. Jag fotograferar ju i Mishall några timmar innan den rasar. För att filma. Och rasar väggarna ner också på baksidan. Hör med kyrkklocka sen när han far omkull, så blong, blong. Helt otroligt.
här också lite. Ja, det är det jag menar. Jag tänker på det bara. Men gå bort där. Jag blir tokig på att de går in i den här affär. Alltså brandmän. Vanha kuiva puitta. Ei se tuo vesikään mene tuohon kuin reunoille vaan. Ei.
rasade. Hur ser man klockan då? Minä seuraan, että milloin se tapuri kaatuu, sehän kaatuu pitkälle. Klockan är inte kvar än. Nu ramlar klockan. Såg du den? Han försvann. Nu. Oj, oj, oj. Torn i männe. Ja. Helvete alltså. Oi, helvetin, että pitää mennä äkkiä. Kisotalo. Miten se nuinkaan pääsi yleensä heti niin laajastikin, että... Jossan skrev och frågade om det är risk för spridning. Jag skrev en historia över älven närmaste huset vårt. Dog hon. Jag ska inte skratta. Onko siitä rikisa?
Minä olen vuonna sinä sanoit? 27. Mä olen 17. Hur gammal är den? Förra kyrkan brann. 17 eller någonting. Jaha. Vad har du tagit? Sammanhållning. Jag brunner 50 minuter. Ja, jag filmar. Jag filmar alltihop från när det tog sig till här. Eller för den första minuten så ringde jag 112. Det är inte bra. Nej, men de visade det. Jag ringde 112 och då sa de att de hade fått automatlarm precis någon minut innan. Mm. Benny on soittanut ensimmäisenä 112. Sinäkö se soittaa? Joo. Joo. No just ei automaattiin hälytykseen silloin saanut. Nej, du vet, innan brandkorn kom, då var det ju övertänt alltså. Mm. Då såg man brand under taket redan liksom, och då visste man att det är kört. Det är klart det. Det här måste vara anlagt, vet du, för jäklar vad det tog sig. Alltså brann inne. Ja, det brann inne, ja. Och det brann så jäkla fort så att... Ja, men det gör ju det. Det måste vara någon sorts accelerator i det där. Ja, men det är ju gasen gör ju att det brinner så fort. Mm, ja, sen är det väl kommit till skottet. Vi ska där... minuuttia sitten, 55 minuuttia sitten. Joo. Täällä pallaa koko ajan Vilmi pyöri. Ai joo. Pennilo vetää Vilmille sitä. Aivan, joo. Tuossa ikkuna. Joo, no. Mä otan ottaa minnäs poikkeen. Ja, det är lite synd. Man har varit inne i den där kyrkan mer än i övrum till och med. Ja, jag har varit sällan med en konfirmera. Ja, visst. Och Elin sa ju varje. Ari-Pekka, terve, joo. Raimo täällä tuppu toisessa päässä, joo. Ei meitä ole evakoitu, kun me ollaan ikkunasta kahtelemassa tässä tuota niin pääsiäiskokkua. On ryökele vietä, joo. Että. No mekin tultiin tuohon, just oltiin kokolle lähössä tuolta, niin tuli hälytys, että kirkko palaa. Joo, on se, missä päin sä oot. Jaa, kotona. Joo. Nyt lähtö tuota niin. Onko olla vaarille asiaa? Joo, voit sä sanoa lenkusahan, se on tuossa niin. Terve, minun puolesta. Vaari tulee tuossa. Ari Pekka. Joo, Paolo on tässä. Ylivieska church is burning. Men det fick jag på film. Nej, mina sitter ju vakuuleita vattnar. Kyllä se meni niin äkkiä, kun kirkossa ei mitään pois uskoa. Olisiko tässä nyt sumpia kunnolla aikaa? Joo, se on kyllä vedetään alakertaa palaa, saa puolikin kaatuja ja äsken. Joo, kyllä se on mennyt. Jäävän tuollaisen haastollinen tämä rossa vänkä. Smällde igen. Ja, det var lilla väggen. Ja,
vet du, där landar ju granarna så de brinner ju nästan också. Mm. Björken brann ju ett tag också på sidan. Ja, de håller på granen där jämte och försöker släcka. Det är inte bara en kyrka, det är landmärken med det där röda taket. Mm. Jag sa att det hette Kokko. Ja. Vi satt här och pratade förut och det är ju en ömässo är ju klockan 11. Vi skulle gå, men det var så han ville inte gå. Jag hade väl inte gått heller, men Tessan, vi pratade om vi skulle gå bort och gå in förut, men vi gick på stan istället. Ja, det är bara... Det är för sent. Ja, det är för sent. Jag tog kort på den en timme innan jag började brinna, för jag skulle visa Lisa på jobbet hur nära kyrkan han bodde, var han bor i Ylivieska. Jävla bra. Ja. Åker och hämtar vatten, eller ställer de sig där, kommer era brandbilar. Det är väl onödigt att ringa i det. Man ska ju släcka det som är runt om så att det inte sprider sig. Ja, det är 12 eller 17 var fanken, det brann ju sist den här cirkeln. Den brann ju den. Ja. Grunden var från 1700 så var det. Jag må låta den brinna ner och banken bränna. Tänk om det var någon. Va? Tänk om det var någon människa. Det är det vi sa ju det just att det var ju liksom att hoppas inte det var en folk inne. Fast om det var folk där inne när det började brinna så borde de ha tagit sig ut. Ja. Så ut tycker man ju för. Ja, men det är klart att det är sån fart så då är det för sig. Men bekniper inte vad du sprutar vatten. Låt den brinna ner i backen liksom. Snabbare de kan släcka desto bättre kan vi reda ut brandorsaken förstås. Så det finns någonting. Jo, men om det är någon som har anlagt den. Och tänk om det finns någon där i. Jag förstår att man är död, men alltså. De sprutar så mycket vatten så knappt kom från kranen. En kran här. Jag tycker så synd det. Bra mycket folk kan göra det. Ja, sen hur bra hoskulkia, se ei näin sillä lailla loimua, niin saa ja muuta, kun näkyy tuota lähettä lahtien rajaa, että tulet ne palaa, sillä se on niin harvoin tuo seinä. Se on Jussi Sprussassa ringinen. Kuva Jussi. Aha. Fotograf. Spolar upp i tallen, ja. Ei
2016 på påskafton. Mm. Jarmo tuolla toisella puolella, mutta tuossa niin, se sanoi, että äsken juuri... Hän ei voida tehdä ehkä en timme.